du seriös? Det är inget roligt. Så, vi håller på rekorden nu och vad är det vi ser? Ljudet funkar inte riktigt, men man hörde ljudet genom headsetet då. Jag ber om ursäkt, men det är kul att se jamsken liksom. Men det är riktigt kul ändå, hoppas ni ändå uppskattar det. Så se på videon nu, ha det bra, hej. Tjena på allesammans, det är Falken här då. Och jag var ju med min gäst som jag sa i tidigare videon. Och vet du vad jag gjorde för fel för videon? R. Det händer ingenting då. Varför gör inte det? De borde satt med att jag skulle trycka på R. Vänta, vi måste se här. Options. Controls. Står inte typ reload någonstans. Ser något reload? Reload batteries. Du kanske har fullt batteri. Det är det jag inte har. För du ser att det lyser inte helt riktigt. Jag tycker att vi går och letar efter batterier. Vi måste göra det tyvärr, annars hittar man inget. För det förra videon så fick jag klagomål att man inte såg något. Och det vet jag att ni inte gjorde. Så vi får leta efter batterier helt enkelt. Fan, är det där? Går det i vatten? Ingen aning. Nej, glasplitt är sånt. Det är det att jag... ingen aning. Här är en till källa. Vad fan är det något? Du ser, det är helt svart. Vi måste ha någonting. Där. Så! Vänta. F. Så! Ja, men det är bra jobbat. Bra jobbat, Lucas. Mm. Då går vi ner. Och förra videon gjorde jag en fel att... what the fuck? Shit. Att jag inte hade... Det var svart hela videon. Och jag ber om ursäkt för det faktiskt. Jag börjar påka. Om ni hör ljud lite för bra så är det för att vi har... de här högtalarna i... Så att båda ska kunna höra. Ja, båda ska kunna höra. Och vi har tyvärr inga... ja, det är svårt att förklara. Där såg inte jag alls förut. Här gick vi. Sen stod det ju... turn off 2 gas pumps och så. Jag tror att det är gaspumpen här bredvid. Oh, jävlar. Ja, du jävlar i havet ska också. Se till när du ser något gaspump liknande. Här. Jävlar. Åh, oh, men för helvete. Det är fucking... Jävlar vad batteri det ska bli. Kommer han. Det är något där, det är något där på. Men för helvete. Han måste smyga han ner. Nej, men för helvete. Det där var videon idag. Nej. Men jag blev kul med. Till batteri. Så ni vet så gick jag förbi den här killen förut. För jag inte hade lampan på förut. Spring. Spring. Nej, han kommer ju. Han kommer, David. Jag tror vi har gjort en. En har vi gjort. Nej, jag tror vi är på. Ja, vi har gjort en. Här, den här dörren var inte öppen förut. Går den här, titta. Här går det gömma sig. Men för helvete. Det är slut. R. R. Jag hittar batteri. Ja, men
För fan, jag kukora. Shit guys, är du seriös? Det är inget roligt. Ärligt. Ska vi köra YOLO? Vi kör YOLO. Kan det vara något där? Vart är han? Han är bakom dig. Vad fan ska... Spring ut! Fan! Vad fan ska man göra? Jag försökte gå ut, men jag kom tillbaka. What the fuck? Oh, damn. Vi kom inte så långt ändå. Vi kör. Vi vet ju var det ligger. Okej, nu vet vi när den där bögen kommer. Inte för att det är fel med vad bög. Det är när han kommer. Jalla, göm dig. Vart var du gömde dig? Var inte han? Nu kommer han. Det har vi gjort. Bra jobbat här. Vi dog en gång, men det är ingen fara. Jo, det är. Fan alltså. Där igen. Tror jag vågar gå ut alltså. Han är riktigt ful alltså. Tänker inte slösa några jävla batterier. Han står där. Han står exakt där. Nej, nu kan inte. Nu kan till höger. Han gick till vänster. Vänster menar. Så han kommer komma där sen. Ah, men helvete. Shh. Det är lugnt. Nu kommer han hit alltså. Vad fan var det där då? Göm dig. Nu går det fan inte ut där. Vad ska jag göra nu? Ska vi bara vänta här? Ja. Du ser, nu står det 13. Ska vi köra på 14,5? 14? 14 på drycken då? Ja. Shit, sånt jävla hår. Jävla... Jävlar vad jag... Den här kommer... Ja, alltså den här kommer bli svettig alltså. Alltså det är ändå läskigt om man inte... Alltså, om man har de här högtalarna. Alltså det är läskigt med headset, men det är ändå fan skitläskigt med det här. Tro mig alltså, det är första gången ja, jag spelar. Det är fan... Helvete. Ja. Varför jag har på mig de här, det är för att jag inte har mitt headset här, för jag har här en bas och ja, ni fattar. Ska vi köra? Ska jag gå ut? Mm. Och sen tillbaka till där vi var från början, under sängen. Jag tror inte det kommer finnas något där. Jag tror det fanns ju två vägar när vi gick in. Ska vi köra? Vi måste ju köra. Ja, det kör. Det där vi var för. Han kommer in där för helvete. Han är där. Gick han ner för att han tittar under. Det är lugnt, vi kan spela i 10 minuter till så. Måste inte någon mer batteri alltså. Åh fy fan alltså. Det är inte läskigt. Måste ju allt... Oh shit. Ska man dra en jolla alltså?
rakt fram. Hoppa över det. Åh, oh, jävlar vad rädd. Yes. Är det? Låter som att det kommer någon. Ärligt, har inte. Jo, ja. Nu vågar jag fan, varför gick jag in? Klick F. Kör, gå ut. Nu försvann. Kan man inte öppna dörren så här för försiktigt? Fick ett hål. Banankaka, jag vet inte. Jävlar. Det måste, vi måste hitta den där pumpen. Vänta, vi måste hitta något. Eller har du dragit pump fan? Vi behöver hitta en till. Vi drog ju en. Här. Där, ja. Har vi en? Nej, det där. Om det finns något där. Det är den där gamman. Kan man ta upp sånt där? Ja. Man kan ta upp vissa. Men det här måste ju vara en elgrej. Ja, ja, vi tog ju upp den. Ja. Och här är inte något. För där hittade vi elgrejen, det var bra. Men... jag ska tillbaka. Åh, men för fitta. Göm dig ett skåp. Bra jobbat här. Ja, nu vill man inte förlora oss. Han öppnar fucking skåp. Ja, men nej. Snälla. Oh. Där hade vi tur också. Åh, för fan. Low battery, bro. Vi måste gå ut, rakt fram. Sen försöker vi hitta något där. Ska vi köra? Kör. Ska vi gå tillbaka dit? Nej, vi måste hitta. Ja, men vi har ju dragit... Ja, men det var ju någon till. Eller var det? Men vi drog ju två. Det kanske inte var en pump. Det kanske var något annat. Ja, det var det jag misstänkte. The fuck did you get? Batteri. Hur många batterier har? Kan man se det? 5 där uppe i hörnet. Vi går tillbaka dit där vi såg den första gången. Dit? Nej, varför ska vi det? Här, alltså, här. Första gången när vi såg den. Ja, exakt där. Jag lovar, han kommer till höger. Upp där, kolla om man kan sätta på den nu. Turn on the 2 gas pumps om du... Det är en gaspump kvar. Mm, vi har ju dragit i någon elektricitetsgrej och sen har vi dragit i en pump. Ja. Så måste vara en pump till. Oh, mamma mia! Hoppa! Kan man se om han kommer där? Han såg oss inte. Eller han såg inte så riktigt. Alltså, jag undrar varför... Alltså det är kul för att titta, men alltså det är inte roligt själv. Vi kan ju titta om det var något här, något batteri här, något. Alltså ni förstår inte, mitt hjärta klappar i 180 km. Ja, för fan. Eller vad jag ska säga. Fada. Bra.
180 klapp i sekunden. Och det är hög sens också, man liksom... Ja. Kolla, jalla. Kör. Jalla. Han är där bakom. Ja, försök. Åh, wow! Hur fan kan han komma hit hela tiden? Han såg oss. Han såg oss. Spring. Ah, du stängde dörren, du killar in! Uh-oh. Jag stängde, tyckte jag öppnade. Nej, du öppnade, så stängde den. Vart ska man? Han är där. Ja, men för fan. Ja, men snälla. Öppna. Tänkte du på en sak? När vi satte det skåpet öppnade här. Ja, exakt, exakt. Eller är det meningen eller är det skills? Jag tror det är meningen. Alltså. Att de ska öppna så att man ska bli rädd. Fy fan. Jag måste bara tänka här. Vi har varit där början. Där det stod spräng två gaspumpar. Mm. Sen var det, det var två rum där. Tror jag det var. Det var två dörrar men det var samma rum tror jag. Ja. Vi har dragit i en pump. Och så har vi dragit i någon spak med el. Vi måste köra oss. Alltså. Där är ju elgrejen. Ja, där har vi dragit i. Så vi måste ha en pump. Till pump någonstans. Jag tror det där först var en finklapp. Det är svårt att hitta för man... Det är alltså... Som en jävla hinderbar. Här har vi varit. Mm. Där fanns det. In där och rör fram. Det var låst där va? Eller alltså till vänner. Backa. Nej. För här inne har ju varit. Vi måste ju tillbaka. Där är ju... Va? Oh fuck. Alltså det är ju, du vet att det står sprängt två batteris. Ja. Sen är en dörr ut där vi hittade elgrejen. Där har ju vi varit. Alla de där rummen har vi undersökt. Det kan inte vara. Vad är det här bakom dig nu då? Alltså in där. Här. Ja, men det här uppe är ju, det är ju, det tror inte det. The fuck var det? Jag tror inte det. Bakom dig. Där är vi var. Ja. Är det? Det är inget där bak. Mamma, titta här. Där är där. Mm. Det borde vara någonstans där inne. Det finns en till. Det måste det vara. För vi har undersökt allting där inne. Där har vi allting undersökt. Mm. Han är fucking nära. Här har vi den. Det var det jag sa. Ja. Nu kommer han. Han kommer fucking komma. Han är där. Han är där. Ah, mamma! Han såg oss. Han såg oss. Var beredd på att springa. Jag har en plan. Dit kommer vi alltid över. Oh, fuck off.
ett skott där borta. Men de var fortfarande efter nu, oss. Nu har vi. Nu behöver vi bara hitta tillbaka dit. Han kommer in där alltså. Han kommer in. Han kanske kommer. Ja, det är menat. Men det är bara bra, för annars hade man inga chans. Alltså, det är ändå läskigt för dig om man blir dödad. Alltså. Oh. Man bara hör det här ljudet när han är nära också. Vi kör. Kör på. Du har ingen batteri. Så, alltså snart, vi kommer till slut. Vi väntar tills vi har... Ja. Mm. Gå tillbaka dit till... Ja, men du vet. Nu ska vi tillbaka där det stod spräng 2. Ja, exakt. Fan, vad surt. Och då... Ah! Du skämde mig. Jag också. Jag skämde mig själv. Han kan omöjligt ha sett oss. Vi måste vänta lite mer. Åh, fy fan alltså. Jag blev så jävla rädd. Så skämde jag av henne. Gick han? Det går inte. Har vi någon cola kvar? Nej, det har vi inte alls. Vi ska i alla fall gå tillbaka och spränga, eller vad fan vi ska göra. Sen tänker vi avrunda avsnittet, för nu har gått lite extra, 21 minuter. Men det kan gå 25 minuter, det är ingen fara. Vi ska väl... Det är som en bil som går såhär... Alltså om han kommer igen, jag kommer kissa på mig. Musen stabilt, håll med. Chilla där. Han är där. Han kommer ju. Stå där och kolla om han kommer. Han kommer. Vad fan, han kan ju inte bara komma hela tiden. Frågan är om vi ens kommer komma tillbaka. Ja, undrar fan om vi kommer tillbaka. Alltså. Jag lovar, det är gjort så att man ska gå ut och sen kommer han direkt igen. Jag tror inte han kommer till. Eller så är han där utanför. Nu handlar han. Det... Ska vi köra? Han kommer stå här. Ja. Jag tror han kommer stå där hela tiden. Alltså. Jag vet inte om man ska springa förbi där. Alltså. Vänta. Gå. Inte dit. Du var ju där, eller? Yes. Alltså, August, för helvete. Spring bara. Han kan gärna inte komma längre än det här. Nu har vi gjort ett bra jobb. Ja, nu kommer jag komma. Vet du vad det är, August? Nej, han sågs inte. Vi måste hitta batterier. Eller vad har jag i och för sig 4 laddningar kvar, men... Det är alltid bra att ha. Var försiktig alltså. Där är den. Return to security control. Har varit där? David. What the fuck? Är det här för dem?
Det är där vi alltid har varit. Det är när han kommer då. Då har vi alltid what the fuck? Nu är vi någon annanstans. Nej. Åh, vi har lampor nu. Fan nice. Ser du? Ja, fan nice. Åh, bra. Kolla, gå dit. Gå igenom där, in i spikan. Åh, jävla. Security room. Vet du vad det är? Ja, men det borde ju vara här uppe. Säkerhetsrummet. Det borde vara här uppe. Ja. Åh, det var ju där. Det ska i alla fall vara säkerhetsrummet, så. Kan det vara där inne? Ja, det är jag. Jag vet vart det är. Ja, det är här. Eller jag vet inte riktigt, men det var ju där jag var, du vet. Förra avsnittet. Så var vi där, var massor med datorer då. Ja, det var... Ja, jo, men... Ja. Men jag kommer inte riktigt om det var där. Det ser ut som att det... Där var det. Här var det. Bra. Nej, eller? Ja, nästa. Här måste det vara. Åh, vad skönt det här. Ja, men för... Det är meningen. Ja, jag vet. Mina fall! Det är dags att avrunda nu. Faktiskt. 26 minuter, jävla, det är ett bra tag. Men det är svårt, det är det. Oh, jävla, vad äcklig gubbe. Nej, men vi syns i nästa avsnitt. Glöm inte att gå in på den här underbara killens kanal. What the fuck? Hoppas vi... What? What the fuck? Jävla scary. Men det var videon. Jag tror inte det är någon mer nu. Men det var videon. Tack så jättemycket att ni kollade. Glöm inte ge en like och glöm inte gå in på den här underbara Kinens kanal. Beskrivningen så tittar ni på. Så ha det bra. Så hörs vi. Och nu säger vi så här. Nu kommer vi synas här nästa gång vi kör. Men ha det bra. Så hörs vi nästa video. Så syns vi. Hej då. Hej då.